Albert, är det du? Jag har en uppgift. Vadå för uppgift? Är du levande? Nej, Stefan. Jag är inte levande längre. Jag är en vålnad. Och jag har fått en uppgift och jag måste avsluta den. Mm. Ja, jag har bråttom nu i alla fall. Kristina har bråttom några timmar. Jag måste hitta den. Vi ses väl? Ses. Ja, det gör vi alltid.